Baby Food Challenge ska man göra. Du ska gissa vad det är för barnmat. Den är lite gammal också, så det kommer bli jättehärligt. Åh, gud. Hej! Idag är det en ny dag, det är fredag. Allt är frid, allt är fröjd. Ska till Splay-kontoret idag, träffa Bente, The Bentish, som hon heter på YouTube. Och hennes entourage, liksom. Vi ska hänga där på Splay-kontoret en stund. Jag vet inte vad vi ska göra där. Förhoppningsvis vågar jag ta upp kameran och filma då. Men när jag är där så blir jag alltid så stel och vågar nästan aldrig ta upp kameran. Vilket är konstigt, för man borde ju våga det eftersom att det gynnar ju alla att jag tar upp kameran liksom. Sen är det tänkt att vi ska grilla med några här hemma. Inga av mina kompisar liksom, men vänner till familjen, I guess. I don't know. We foresee. Yeah. Nu har vi folk här. Hej! Hoppas jag inte slår i kameran eller någonting. Vad fan är det för muff du har på? Det är en lösmustasch. Alla frågar. Ja. Det är så konstigt. Nej, det ska vara ett ögonbryn. Ingen av de som tittar ser hur det ser ut. Men jag kanske kan ta en bild på och lägga in nu. Hej, nu är jag med Philips video. Nu tar vi med Philips video. Nu har vi precis spelat in någon sorts form av video på Splay-kontoret. Och de som var med i videon är du. Och du, vad du nu är. Fuck you. Och Fredrik, vad han nu är. Satt ju och, vad fan? Så, satt ju och håll koll på oss lite grann. Höll koll på oss. Fantastiskt, jag gjorde mitt bästa. Du gjorde så bra. Jag höll på att dö hela tiden, jättejobbigt. Det kom upp på någon kanal någonstans i... Vi har ju en massa barnmat också. Barnmat? Ja, vi har barnmat i Kina. Baby Food Challenge ska man göra. Du ska gissa vad det är för barnmat. Och den är lite gammal också, så det kommer bli jättehärligt. Åh, gud. Det verkar kul. Men det var ju kul. Varför kan vi inte köra? Jag har ju spyhinken här också, så det är lugnt. Vi har ju... Sådär. Fresh PewDiePie. Fresh... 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 Man bara, okej. Han är så jävla snabb hela tiden. Vi är på väg bort från Splay-kontoret igen. Och vad ska ni göra? Ni ska på Grönan. Vi ska gå karusellen. Karusellen. Jag ska må sova. Karusellen. Jag ska må sova, för jag sov 4 timmar i natt. Ja. Va? Det gjorde han med? 4 timmar? Ja. Det är fan inte klokt alltså. Nu har jag vilat ett tag och tagit det lugnt och så. När jag kom hem så, det var ju sån här grillgrej som jag snackade om förut. Maten var redan serverad där ute på gården och jag bara tog åt allt. Bea och... allt kött och sånt. Men nu har jag bara chillat. Jag ska vi kanske börja redigera videon från idag. Hur som helst blir jag alltså mer och mer taggad på min Philip Winter Joe-kanal. Jag vill verkligen nu börja göra bra material till den. Förresten så går mitt fullscreen-kontrakt ut snart på Philip Winter TV. Även Winter Games-kanalen, min spelkanal. Ni som inte vet vad fullscreen är, det är precis som Splay. Fast i ett företag i Amerika då. I USA. Ett partnernätverk alltså. Som jag är med i. Med Philip Winter TV och Winter Games. Och det var även på grund av dem som jag inte gick med i Splay. Från när de startade Splay. För det skulle jag ha gjort egentligen. Men jag var ju kopplad till fullscreen då. Så jag kunde inte. Enda anledningen till att jag ens är med i Splay nu. Är tack vare Philip Winter Joe-kanalen. Att jag skapade den. Annars hade jag inte varit med i Splay. Men nu om en månad ska alltså. Ja, en månad och 2 veckor egentligen. Ska alltså den här kanalen också blir en Splay-kanal. Det är helt fantastiskt. Och om 2 månader och 2 veckor så blir även min spelkanal en Splay-kanal. Splay Gaming-kanal kanske blir då. Så det är jättekul. Ens kontrakt förnyas automatiskt om man inte säger till att man vill bryta det. Och man måste säga till minst 30 dagar innan. Mitt kontrakt går väl ut typ 17 augusti. Och idag är det 4 juli, så det är ju, ja... det är ju typ 40 dagar innan. Och jag har sagt att jag inte vill fortsätta vara på fullscreen. Men då var de så fräcka att de svarade med att ja, vi kan ge dig ett litet better offer. Så att du får 80% av pengarna och vi får 20%. För när jag gick med i fullscreen så var det så att jag fick 70% och de får 30%. Ungefär så brukar det se ut i de flesta partnernätverk. Så. Men så de sa att ja, vi kan förlänga det
till ett år istället för två år som det egentligen är. Och att du då får 80% av pengarna och vi får 20%. Jag tyckte det var jättefräckt av dem. Jag skrev så här: I do not want to renew my contract. Och sen bara, ja men om vi gör så här då. Fuck full screen. Ni har verkligen inte gjort någonting för mig alls. Bara satt käppar i hjulen för mig. Lite mitt fel också att jag valde att gå med där. Men som ung, förvirrad youtuber som man var, så visste man ju inte bättre. Och det drog ju de nytta av. Och de utnyttjade alla oss då, tycker jag. Så det är så jag känner. Jag har upplevt det att de inte hjälper oss som pratar svenska. Eller vi som pratar allt annat än engelska liksom, i våra videor. Alla som pratar engelska i sina videor, ja, de är de på att promota jättemycket och sånt. Och hjälper till och fixar och donar. Men inte oss utlänningar. Så därför ska det bli jävligt skönt att gå till ett svenskt nätverk nu. Med den här kanalen då, min största kanal. Fan, jag vill att Philip Winter Joe ska vara min största kanal, för det kommer även... Det kommer ju vara min main channel. Där jag gör mina bästa grejer. Typ. Men jag kommer ju fortsätta göra daily vlogs här som vanligt. Jag är lite seg på det, men det är för att jag tror inte tillräckligt mycket på mig själv för att... Så, ja, jag vet inte. Tycker inte att det blir bra, men jag har hört från folk att de tycker att det är kul att titta på. Jag fattar inte, det fattar inte ni heller, har jag sett i kommentarerna. Bara, jag tittar hela tiden, jag tycker det är jättebra, men jag vet inte varför. Men jag uppskattar det ändå, att ni faktiskt tittar. Tack. Men så snart så säger jag bye bye till full screen och hej hej till Splay. Ännu mer hej till Splay, jag är ju redan Splay, men... Ja. Det var nog allt för idag, jag ska kanske redigera lite nu. Kolla på en fotbollsmatch, I don't know. Vi får se vad livet bär av. Po-po-po! Hallå! Ni trodde säkert att jag var slut där, men det var det inte. Jag bara tittade på er en stund. Men nu är det slut!